Hej, Hedlund här. Hej, och Linn är här. Eller Ernst såklart. Vem är Linn? Vem är det? Jag har ingen aning. Jag slänger på mig namn här som jag inte har koll på. Och vi tänkte göra en liten podduppdatering uppdatering om röstskådespelarna och den liveshowen som vi har pratat om tidigare. Gå gärna och se det tidigare avsnittet. Innan jag hoppar på det så måste jag ju bara fråga, hur är det med en Ernst? Jo, men en Ernst mår strålande. Verkligen strålande. Hösten har börjat komma. Jag ska ut i svampskogen i veckan. Ja, visst, surr. Vad går hon på jakt efter? Ja, hon går efter kantarell såklart, men det tycks verka sig att trattkantarellerna har börjat kika upp, så att de ska jag leta efter också. Oho, ja. Ja. Månadens Nu mår svamprapport. Hedlund. En Hedlund mår bra. Förutom att jag fightas med, apropå förnamn, att min dotter har börjat kalla mig för Christian, vilket är väldigt gulligt, men det ska hon inte göra. Jag hade också en sån fas, jag och min bror. När jag var i och för sig 3 och han var 6. Då kallade vi pappa för Manne. Det var mamma och Manne. Why? Nej, men vi hörde ju att alla mamma och pappas vänner kallade honom för Manne. Ja. Så då blev det pappa och Manne. Eller mamma och Manne. Ja, men det är ju därför, jag menar, Indy hör ju sin kusin hela tiden säga Christian, och så hon, nej, det var på först gjorde hon det i förrgår kväll när jag skulle natta henne, så sa hon helt plötsligt i mörkret Christian. Jag bara, nej du, nej. Och sen på skötbordet i typ morse, Christian, och idag så satt hon vid middagen, Christian, och Josef bara svarar inte på det för hon ska säga pappa, så, Christian, så till slut så, nej, pappa heter jag. Och då tittar hon på mig och så ler hon och så bara, pappa Christian. Clever girl. Varför vill du inte att hon kallar dig Christian då? Nej, jag vill vara pappa ett tag till. Ja, okej. Ja. Ett tag till? Du fick vara i 1,5 år. Sen blev du Christian. En liten fågel säger också att du sitter och spelar WoW samtidigt som vi. Ja, men jag kan inte bli utloggad, va? Nej, det är ju WoW Classic. Det är WoW Classic, det kör fortfarande, och ja, det krävs att man är online. Så här, vi hade ju nyligen möte, det kanske du som följer och såg i sociala medier. Vi satt ju ner med vår kära producent och den eminente Daniel Sjöberg och pratade om den här liveshowen. Och nu har vi ju fått någon slags månad i alla fall, och typ tid vi kikar på. Ja. November. Ja. Vilket ju känns rimligt, för att nu när vi spelar in det här så är vi ju i typ mitten på september redan. Hur fan nu det gick till. Ja, verkligen. Vad tog augusti? Jag vet inte. Ja. Det är liksom halva september har redan gått. Det också. Och vi som hade tänkt, jag tror att i förra avsnittet pratade vi om att vi skulle ha din pappa och dig som gäster, och vi tänkte, ja men september är en bra månad. Ja, visst. Ja. Bra, hej. Godnatt. Exakt. Men så därför ser vi november som ett möjligt datum för den här showen. Anledningen till att vi gör det här avsnittet här idag nu också är för att jag tror att fortfarande fanns människor som undrade varför vi inte var på Comic Con. Det har vi pratat om. Comic Con var i helgen som var. Och det pratade vi om i det avsnittet, utan vi gör någonting eget. Men så november, och jag tror att typ datumet som vi siktar på är antingen 10:e eller 20:e. Jag för mig det, eller? Rätta mig om jag har fel. Nej, men det låter väl korrekt. Det var någon helg där. Nej, vi siktar på den 20:e är framförallt en onsdag, så att, jaha, nej, det var det inte det. Vi pratade om den 10:e eller den 17:e. 10:e eller 17:e, så var det. Ja. Det stämmer. Och vi håller på och kollar om vi kan vara på biograf Sita i Stockholm. Jag har inte koll på hur många platser det var ungefär, men vi räknar med kanske 120 platser. Vi tänkte ju först en teater, pratade vi om i förra avsnittet, men vi känner någonstans att både kostnadsmässigt och framförallt genremässigt, vi håller på med dubbad film, då passar väl en biograf väldigt bra. Ja, precis. Alltså, vi tycker väl också att det är bättre, att en biosalong är bättre för om vi ska visa rörligt material och sånt. Det är med.
Vi vill ju gärna, om du har sett våra tidigare shower, så vill vi gärna göra ordentliga presentationer. Jag vill ju gärna få upp den här fotbollsstämningen som en röstskådespelare aldrig får vara med om i våra mörka små bås. Så jag vill ju gärna få upp det, och då måste man ha lite musik och bilder och sådär som vi proddar ihop. Så att det är väl tanken. Det är ingenting klart, det ska vi väl kanske vara tydliga med. Ingenting är färdigt när vi spelar in det här. Det här är våra idéer som vi tänkte att vi delar med oss. Det enda som är någonstans på väg, det är ju att vi har kollat upp lite kostnader och sånt där för den här eventuella lokalen och lite så. Ja. Och den första delen är väl, som alla undrar, är väl vad ska ni göra då? Jag vet inte hur mycket vi hintade om det förra gången, men vi har ett drömscenario som vi tänkte dra nu. Och igen, ingenting utav det här är färdigt, men det här är det som vi håller på och försöker att rodda ihop. Och då tänker ju vi nostalgi. Vi tänker knatte, fnatte, chatte, ankliv. Det vill säga DuckTales. Och vi tänker som gästpanel Irene Lind. Ja. Som är fantastisk och som jag har velat ha till showen väldigt länge. Och som verkligen är en drömgäst för oss. Som ju var med i DuckTales. Monica Forsberg, som ju var den som översatte, och de dubbade ju på KM på den tiden. Och verkligen har, alltså det är en ultimat drömgäst någonstans, för hon har gjort så mycket och är så osynlig. Och sen Gunnar Ernblad och Anders Öjebo, som är ju 2 stycken som faktiskt har varit med i showen tidigare, men de är såna kärnor i vad DuckTales var också. Och vi tror också på det här gänget, att det är människor som, ska vi vara krassa, så är vi människor som vi tror drar folk, som folk vill träffa och titta på. Med all rätt. Ja, de är ju fantastiska. Ja, men alltså det är fortfarande konstigt att springa ihop med Anders i den här branschen. Ja. För det är så här, han låter som alla. Han pratar, det låter som min barndom. Exakt. Och Irene Lind bara, alltså när hon kommer öppna munnen och säga hej, då kommer jag säga I'm dead. Ja, hon är också fantastisk. Och Monica Forsberg har jag faktiskt träffat en gång för länge sedan. Har jag berättat den historien för dig? Nej. Det var så att när jag studerade radio nu blir det sidospår, men när jag studerade radio i Båstad i Skåne, så ligger ju inte det så där jättelångt ifrån en showplats. Det är som en scen, en underhållningsplats som heter Hasses lada. Det är Hasse Kvennaböske som har den, som ju är gift med Monica. Jag vet inte om Jaha! Det visste inte jag. Så de polar ju. Och han skulle ha en ny show och var nere på då, för när jag pluggade radio, så den här skolan som jag pluggade på drev den lokala radiostationen under somrarna, Radio Båstad. Så att vi var alla programledare där. Och den morgonshowen så skulle Hasse gästa studion och prata i morgonshowen om sin nya show. Vilket ju var så här, men det var jätteroligt. Och jag hade fått reda på att det var typ 9:00, så att, och jag körde kväll då, så att jag var inte på studion eller i skolan, men tänkte att jag ska gå dit ändå. Och så hör de av sig. Jag vet inte om det var jag som försåg mig eller om jag hade missuppfattat, men de är i alla fall där. Och jag är hemma. Och jag är alltså 2 kilometer ifrån skolan. Och jag bara, det här går inte. Jag måste träffa, och de säger det, Monica är med. Och jag bara, men jag måste träffa henne. Så jag bara slänger allt jag har och springer hemifrån. Jag har nog aldrig sprungit så fort i hela mitt liv. Och kommer ut, så när jag kommer in i studion så bara, nej men de har precis åkt, men bilen stod på baksidan av studion, så springer runt. Så jag springer igenom hela skolhuset och kommer fram och bara stoppar deras åkande bil och bara, nej! Och de bara, hej! Och jag bara, hej! Och så var helt andfådd, jag bara, Monica! Så ett freak bara, Monica, jag ville bara säga hej för att du har format min barndom. Du har gjort så mycket och jag önskar att jag kan få göra det. Jobba som röstskådespelare men att dubba en dag. Men du är fantastisk och jag håller på att dö bokstavligen.
Och hon bara, men varför, hon bara, vad är det? Jag bara, jag har sprungit hemifrån. Och då reagerar hon bara, gud, den här anfådda idioten är från radiostationen och ville bara träffa mig. Så hon börjar gråta för hon är så rörd, blir så rörd. Hon bara, men gud, har du sprungit hela vägen hit för mig? Och jag bara, åk inte! Nej men gud. Men så utbytte jag, så jag bara, jag vill bara säga tack. Det var det enda jag ville göra. Hon bara, men tack själv, tack. Men hör av dig till KM-studio, för vi har ju en studio i Stockholm nu. Jag bara, det ska jag göra. Ja, bra, hej. Och så åkte de. Jag hörde av mig till KM, men kom inte dit förrän säkert 8-9 år senare. Och har inte fått vara tillbaka efter det. Så att, jag håller inte måttet. Gud. Så det var min mål. Så det ska bli roligt att träffa henne igen under bättre omständigheter. Om hon kommer, det vill säga. Ja, undrar om hon minns den här händelsen. Ja, gud, det vore jättekonstigt om hon gjorde. Fast samtidigt är det en sån dum händelse så att bara... Ja, kanske. Ja, precis. Samtidigt låter det som en händelse som man inte glömmer i första taget. Flåsande låtsas-indier som kommer krypande mot bilen och bara, åk inte! Summa summarum så är vår plan att få ihop då de här 4 fantastiska människorna i en nostalgi DuckTales-panel. Ja, exakt. Ja. Det är planen vi har nu. Vi har lite tankar kring, jag vet inte hur mycket vi pratade om det, men det är, som sagt, inte ens det här är satt. Men vi funderar ju på så här biljettpriser också, för att vi vill ju försöka ge de här skådespelarna, de här människorna tar tid ifrån sina liv för att komma och sitta och dumma sig med oss. Så vi vill ju försöka ge någonting till dem. Vi vill också försöka få ihop så att vi liksom går plus minus noll, vore ju drömmen för att liksom hyra lokalen och sådär. Så biljettpriserna som vi har tänkt på är väl 195 som utgångspris, va? Sa vi? Ja. Men sen har jag en idé som jag bollade med. Visst bollade jag den med dig så småningom också? Ja, för jag trodde att det var bara Daniel hade gjort det. Det gjorde jag inte. Att göra någon slags, en andra biljett för de som vill gå på meet and greet också och få chans att sitta och träffa dem. De här personerna. Ta bild, autograf och någonting. Om du har någon DuckTales box eller DVD eller någonting och få den signerad. För då kan de som alltså på det sättet så kan de som bara vill se showen kan bara se den och så får man kila iväg liksom. Men allting för att få möjligheten att ge de här skådespelarna någonting också för mödan. Och det är väl de planerna. Det är väl där vi är nu, va? Ja. Det är där vi är nu. Så att det enda vi kan göra nu är väl egentligen fortsätta jobba på det. Hålla dig som följer oss uppdaterad. Följ oss i sociala medier. De finns i länken här nedanför. Och vi tar hemskt gärna mot kommentarer eller vad det nu är nedanför med din reaktion och din tanke naturligtvis. Ja, hemskt gärna. Kommentera mera. Kanske om YouTube har tillåtit, kanske jag har gjort en premiär utav det här också, så det var som att den var live och 50% tror att vi satt här live och försöker prata med oss i chatten och så är det ingen som svarar. Så vi framstår som asshats. Det kan ju vara så. Kan vara så. Ja, men så är det på internet. Man får ta det goda med det onda. Precis. Ja, men det var vad vi är nu. Vi håller dig uppdaterad och siktar på november. Ja. Och kom ihåg att alla poddar finns på YouTube. De finns inte kvar i poddform längre. Jag har hört massor med folk som har hört av, eller det är massor med folk som har hört av sig till mig. Jag hittar inte podden. Jo, nu hittar jag den på YouTube. Den finns bara på YouTube numera. Men sprid den. Ge den till någon som vill ha den. Och framförallt hela den här spellistan som den här ligger i. Och röstskådespelarnas spellistan. För vi har ju ändå avsnitt producerade. Även om det har varit tiden mellan dem. Där är vi. Då så, ska vi säga au revoir, Lem? Ja, nu säger vi au revoir, auf Wiedersehen och allt sånt där. Ja, tack och goodbye. Tack och goodbye.